Ska Bruce Springsteen till Göteborg i sommar eller inte? Det har spekulerats friskt om The Boss kommer besöka västkusten. Bruce Database twittrade att Springsteens två Göteborgsspelningar i slutet av juli är klara. En officiell bekräftelse från Live Nation har dock lyst med sin frånvaro. Men någon som kanske kan ta oss ett steg närmare sanningen är tv-kocken Leif Mannerström. Hur länge har du haft krogen? Ja, vad har jag haft den? 6 år, va? 6 år. Det är viktigt. Har du koll på att Bruce Springsteen kommer nu i sommar då? Ja, det är klart han gör. Vad ska han annars gå? Stockholm. Var ska han gå? Stockholm. Nej, men han ska ju spela här. Han ska det, det är klart. Och det är klart han spelar här. Det är klart han checkar här, det vet jag ju redan nu. Ja. Det är bokade samma dag som bokar Sverige. Och det tycker de som jobbar här är förbannat roligt. Han har varit och sett varje gång, va? Ja, gjorde på Sjömagasinet med. Alla de där går ju till mig.